Så det har varit tomt på videor ett längre tag. Arbetet har ju fortsatt som vanligt. Stora skillnaden är att jag har jobbat själv, så att det har inte varit så mycket tid till videor, men det ska jag ett återtag på nu. Och jag tänkte att det första jag ska göra det är att gå igenom vart det är någonstans i den materiellen som är tillgänglig för övningarna som genomförs. Och det är ganska mycket material vid det här laget. Så vi ska bara övergripande prata lite om där vi är. Och kanske folk känner igen vissa objekt om de har haft någon utbildning om ryska minor tidigare. Men förhoppningsvis är det ganska mycket nytt här också. Och det är ju den första lektionen för soldaterna. Det är ju den tekniska förevisningen om minor. Då går vi igenom basics med funktionerna och sånt där, men framförallt indikatorer. Det är det viktigaste. För om du ser på det här bordet här, så att det är mina, men allt annat här det är inte minor, men det är saker som indikerar för det att minor är i närheten. Ta bara som exempel en sån här kassett till P5 Lippistock. Det är den här minan. Där den finns så är det stor chans att du kan hitta den här också i de här olika delarna som den kommer i. Och sånt är jätteviktigt att ha koll på. Det är ju det när de inte har tid att pika i marken och metallsökare inte fungerar för att för mycket metallutslag. Då får man förlita sig på visuellt, så att det är väldigt mycket en visuell träning och då är sånt här visuellt extremt viktigt. Detta bordet har jag tryckt in saker som är utspridningsbara minor från kassett pratar vi här nu. Och kassetterna har vi här uppe. Det kan vara exempelvis i den här varianten som är en universell kassett. Kan vara exempelvis som man skjuter iväg den med en granatskastare och använder det här som basplatta. Eller från olika raketartillerisystem exempelvis. Jag har en Smerch här i. Just den här versionen K27 är inte minor utan substridsdelar, men likväl. Similje har vi här, 140 mm raketartilleri. Specifik millimeter 140 för Ryssland, och det här är deras nya raketartillerisystem som är till för att minera. Och deras kassetter hittar vi här, exempelvis POM 3 och PTM 4 som jag har där inne. Tittar vi på mina har vi stridsvagnsmina PTM 4, en variant på PTM 3 har jag här. Just originalet har jag faktiskt inte här just nu, men det ska jag läsa snart. PTM 1 som är då för fordon. PFM1 är jättevanligt, ett stort problem. Också POM 2, en variant på POM 2 och POM 3 här. Men det som är viktigt är detta här, för att de har haft någon form av minutbildning innan. I grundutbildningen du kan få man en minutbildning, brukar vara kanske en PowerPoint, och det är egentligen samma som en svensk soldat får. Man kanske förstår och har lärt sig den här minan, vad den är för någon. Okej, den skjuter ut trådar och liknande, men det kanske man inte har lärt sig. Det är betydelsen av det här. Eller betydelsen av denna. Betydelsen av denna exempelvis. Sådana saker. Jätteviktigt. Den också. Så efter de kurserna som vi har, då kan soldaterna att om de ser de här, när de är ute och rör sig vid fronten och de ser detta, så förstår de att det är minor i närheten. Och då kan de till och med vända upp och ner och så förstår de vilken typ av mina de har i närheten. Har de ett seismiskt hot i närheten eller har de ett magnetiskt hot i närheten? Det är liksom A och O i den utbildningen som genomförs här. Bland de här objekten vi har den seismiska minan POM 3 och här har du locket för kassetten. Här kan man även se vilken tid man ställer in för autodestruktion. Det gör man här. Olika indikatorer för PTM 3, PTM 4, P5 1. Ja, allt möjligt som finns här. Och det är nog tanken att vi ska gå lite närmare på allt de här objekten senare i den här tekniska videon, att de ska fortsätta. Och det kommer vi någon gång komma till, de utspridningsbara minorna med kassett. När det kommer till nya objekt, utspridningsbara minor med drönare och liknande, det har jag också en bra kollektion på, men det är ingenting jag kommer visa nu. Det är lite för känsligt för man ska visa det så här på YouTube. Men nu går vi över till platslagda objekt, och ja, behöver det inte vara, men exempelvis har vi PMN-serien av truppminor. Vi har en PMN 1, PMN 2, PMN 4 tillhörande indikatorer som är till dem, och PMD 6 pratar vi om tidigare. Vi har 2 3D-printade varianter, 2 varianter i trä här. TM35 är en lite större variant av det. Och det är för stridsvagn då. Den här tänker jag att jag berättar inte vad detta är. Och det blir första frågan till er. Vad är detta för någonting? Så engagerar vi, där blir första frågan. Om det är någon i kommentarerna som kan lista ut vad jag har här.
Det vore intressant. Se om man kan lösa ut det. Vi har lite franskt här. In på stridsvagnsminorna. Jag saknar TN72 i nuläget och MVN72 tändaren till det. Men däremot, jag har magnetiska tändaren, MVN80, jag har MVC, jag har MVP, jag har MV, jag har en UMP också. Vi har lite saker här för elektrisk utlösning av minfält. Vi har tillhörande indikatorer som är viktiga här. Och lite från de gamla varianterna TM57 har vi här också. Vi rör oss vidare så kommer vi in till lite splitterminor här i form av MON-serien. MON 100, MON 200 har jag inte. Det är lite pinsamt att jag inte har dem. Jag har haft dem men de har sprängts och sen så nu har jag varit lite svårt att få tag på dem. Men allting som jag inte har jag i 3D-printad format. Och det måste göras en video på. För det är inte bara att jag har 3D-printade minor utan vi utvecklar ett system för 3D-printade minor som är bäst för marknaden. Och är tillgängligt gratis till ukrainska instruktörer. Det printas redan i 10 000-tals. Det är Wildbee Sweden. Blågula bilen är del av det här projektet. Det är någonting helt fantastiskt vi har gjort och det påverkar 10 000-tals personer. Så det blir någon separat video om det senare. Och det vi har pratat om innan i de här tekniska serien som precis påbörjade är exempelvis Move-serien. Gick vi igenom i en video och sen så kom vi vidare till VCD som är 10-tänderna. Men sen tog det stopp ett halvår, men nu är det dags för återtag och jag tror att nästa naturliga steg bör att prata lite om elektrisk utlösning av minor. Vi har exempelvis den här VUS 4, jättehäftig, som är väldigt intressant. Vi har ingenting liknande i Sverige vad jag vet som denna. Det är Kraken som gav den här till mig. Tack så mycket grabbar för denna. Fråga 2 till tittarna om det är någon nörd som jag på ryska minor. Det är varför tycker jag den här är viktig? Vad är det som jag tycker är viktigt med VUS 4? Även om det inte är objektet sig så finns det en koppling mellan VUS 4 och NVUP Ahota som vi ska prata senare om. Och därför är det här objektet viktigt för mig att ha. För jag har ingen MVUP och det är nog väldigt få som har det. Så, om vi ska prata om elektrisk utlösning av minor så kommer vi prata exempelvis med PM4 och de olika andra tändsystemen för hur man tänder de här minorna. Vi kommer prata lite om breakfire-tänderna. Jag har MVE 72 här borta. Och sådana saker. M57-klicken till den amerikanska Claymore har vi här. Det här är Ukrainas nya variant. Som man ser, de har gjort som en blandning mellan Claymore och MON 50. De har använt runda stålkulor, precis som amerikanerna har. Men vissa saker, till exempel underdelen här, ser mer ut som MON 50-varianten. Så de har kombinerat det bästa av två världar i deras nya och lagt till en Rapid Coil. Det här är jättebra. Vi har en Parm här som är en tysk mina, fordonsmina, sidoverkande. Så, OCM såklart, OCM inte att förglömma, men det är just det som det är nog säkert en del personer som vet vad OZM, hur den mina ser ut, att det är en rysk hoppmina, men det är folk kanske inte vet, för det är stämpel den här, detta här och detta här. Det här är jätteviktigt. Det kombinerat med, det kan vara den. Det kan också vara exempelvis den här och den här. Det är så man hittar OZM-minan. Att folk lär sig hur OZM-minan det ser ut, det är jättebra, men den kommer vara dold, den kommer vara negrad. Däremot kan det vara andra saker som är synliga. Sånt är viktigt i den här utbildningen nu. Så vi har ett signalmina, vi har en på Z. Jag vet inte riktigt hur många som skulle använda den här nu för tiden, men den finns här i kollektionen. Vi drar oss vidare. Vi kommer in lite här bara på olika laddningar. Vi har slangladdningar, vi har olika RSV-laddningar. Jag har en kontakt 1 här borta. Inte någonting som jag tar ut vanligtvis, men de finns här ifall det skulle vara på någon sprängtjänst. Och vill man ge mig, eller ibland får jag presenter av soldaterna och då kan det ofta vara i form av olika signalammunition, närlys, handlysskott, sådana saker. Och jag har en samling här, så det kanske ska bli också en video när vi går igenom alla dem, i och med att den är faktiskt komplett. Olika signalpistoler här, 81-versionen, 44-versionen, en adapter här också som de har lagt på, det senare som det har hänt, fortfarande väldigt gammal då. Jag tror faktiskt att de här signalpatronerna som är 26,5 mm, så de bör faktiskt vara kompatibla med de svenska signalpatronerna. Det är ingenting jag har testat.
Lite granater har vi här också, inte en jättestor samling. Vi har granater, vanliga handgranater, vi har gevärsgranater och sen så har vi det däremellan. Alltså att man har gjort om en gevärsgranat, en VOG till en handgranat. Satt på en UAGCM handgranatständare på den med en adapter Kahatka. Kahatka är vad man kallar det. När man gör det. RKV3 där, stridsvagnsvarianten. Och sen så har vi lite substridsdelar. Det är inte så imponerande samlingen så länge. Jag har en Shoab i alla fall. Tack så jättemycket för den. Swampy, det var Swampy som fixade den till mig. Så det är ganska mycket objekt detta, men det är materieltung utbildning, så blir det. Vi får gå tillbaka den. Jag har lagt 2 frågor till publiken än så länge och då lägger jag den tredje frågan, och då den tredje frågan är någon som kan det här med ryska minor, så vill jag att de förklarar för mig att om du är ute i terrängen och du kommer fram till och hittar någon av de här 5 objekten här, vad är det du har hittat då? Vilken mina betyder det när du har hittat någon av de här 5? Så 1, 2, 3, 4, 5. Det är min tredje fråga. Och om det här är någonting som folk är intresserade av, så har jag för avsikt, vi går igenom allting som är där på bordet i de olika tekniska videorna. Vi tar dem en för en. Och så går vi vidare. När det kommer till utrustning då, som vi ger soldaterna, så när det är vanlig utbildning för skyttesoldater, en 1-3 dagars grundkurs som är det jag gör mest av allt. Då är det här vi ger soldaterna. Detta här är världens bästa kit för infanteriet. Det är det. Och anledningen till det är jättetydlig. Det är för att den har de med sig. Och jag är väldigt stolt över det. Och det tog ett långt tag innan jag förstod liksom hur kan man få dem att ta med sig materialen. Vad är det absolut minimum vi kan komma fram till? Och det är detta. Det är 5 utmarkeringspinnar och en minpik. Minpik helt utan metall. Jag har lyckats till och med fått min egen logga på det här också. Och ni anar inte hur mycket material för minor som skickas iväg till skyttesoldaterna som inte används. Det är när det kommer folk och ska ge dem utmarkering. Men svaret är detta. Jag känner ingen ukrainsk soldat som skulle i sin assault pack ha med sig stora skyltar eller såna här stora rullar. Så att de används inte, och det är ett problem för att vi har inte lyckats lösa någonting smart för dem, vilket gör att just nu vid fronten mycket av minorna, de markeras ut med våtservetter, upp- och nervända plastflaskor och sådana saker. Alltså att man fortfarande inte har hittat en lösning på det. Men att ge ut sådana saker. Den lösningen som jag har, den är jättesimpel men väldigt effektiv. Det här är en extremt tydlig utmarkering för mina, för infanteriet att nyttja. Den tar ingen plats, den väger ingenting. Återigen, det här lilla kittet de får, det är samma storlek som en tourniquet och väger till och med mindre än en tourniquet. Så det är därför som vi ger ut den till soldaterna, för att de faktiskt har med sig den. Om man då jämför då exempelvis den här får soldaterna på Interflex. Den utbildningsinsatsen som bland annat Sverige deltar med i Storbritannien med brittisk Personal Mine Extraction Kit. Det är vissa saker jag skulle ändra i det här kittet. Exempelvis lightsticks är ganska värdelös för att utmarkera minor i och med att slagfältet är så bevakat, så det är ingenting som används i den omfattningen. Men i grund och botten är det här faktiskt ett väldigt bra kit. Jag tycker att det här är bra. Vissa saker skulle jag personligen ändra på. Men jag träffar väldigt många soldater som har gått genom Interflex, och då kommer ni sen naturligt utbilda om jag frågar dem vart är ert PMEC? Och det är ju hemma. Det är inte plats i stridsvästen efter ett tag. Och det är synd, det är ett bra kit. Men gör man det ännu mindre så får de faktiskt ha med sig det. Jag ska inte säga aldrig. Jag har än så länge hittat 4 personer som har haft det här på västen. Så sett. Men med tanke på hur många som har fått det, så något för stort. Ja, man vill ju gärna att soldaterna har med sig mer utrustning, men man kan inte tvinga dem till det. Det är så mycket man ska packa dem med. Och en anledning till att jag har utvecklat den här också, det är bara någonting att göra en grundkurs. Där är extra material till soldaterna, jag till chefen, för att de använder det så att de behöver extra, så då får de lite extra redan med en gång. Men kittet är så litet så man kan inte göra så himla mycket med det. Och därför så är det här kittet också. Det här är inte en per soldat, utan det här är 1-2 per grupp. Det är ett hook and line kit egentligen, plus mer utmarkeringsmaterial. Exempelvis, det här minvarningsplanet, men det är förberett på sånt sätt så det här är det snabbaste sättet att markera ut en väg som det bara går. Det är bara att sätta fast den och sen så har det markerat ut en väg när det är minerat.
Så enkelt är det. Det är ett Hook and Line kit. De kommer få lite information på hur de nyttjar det här Hook and Line kitet. kommer hjälpa dem. Och det är i övrigt det är väldigt bra material, och den här tillverkas gratis av svenska volontärer, den här tillverkas gratis av norska volontärer. I kittet är det faktiskt till och med en laserpekare, vilket inte är någonting jag har haft med och lagt pengar på om det inte vore så att danska The Army Painter donerar 200 gratis. Så tack så mycket för det. Det finns funktion för laserpek, och det här är jätteliten laserpekare. Förpassar jättebra i den här sprutan. Kanske någon undrar, varför har vi med en spruta? Ja, den skyddar den här transporten, men det finns också en annan anledning. Vad kan vi använda de här sprutorna till? Det är min fråga 4 till er tittare. Så, det här kittet, det är inte ett taktiskt kit i västen liknande, men det här kan de ha i bilen. De kan ha det i topplocket på ryggsäcken, eller, och det har vi fixat så det går att göra, det är att man kan droppa det här på med drönare. Om det är någon som är fast i ett minfält, den här går att droppa med drönare. Tar man ut denna kroken, vilket är anledningen varför vi också har den här lilla kroken, så kan till och med en Mavic droppa den. Så, och det är på request av soldaterna. Sen när vi går över till stormpionjärer, då är det ju annorlunda. Det är ingenjörerna, de har ju mer information och de har också mer verktyg, för de förväntar sig göra andra saker med minorna. Det handlar mycket om sprängtjänst och liknande, men det är de här specialisterna. Så att här har vi våra stormpionjärskit, de kanske ni har sett innan. Vi är inne på version 10 av den här nu. Vi uppdaterar den hela tiden för att liksom hänga med efterhand som hotbilden förändras, så uppdateras också metoderna vi använder och liksom utrustningen som vi ger soldaterna. Det här är version 10 och jag är jättenöjd med den. Det enda stormpionjärskursen, feedback från soldaterna, att de har inte med den på alla uppdrag, det beror på uppdraget, för den är ganska stor och tung, och det har jag rätt i. Det som man kan få med i den här väskan är ju också samma saker som man vanligtvis får med i en ryggsäck, så vi har verkligen komprimerat det. Men för att komprimera det ännu mer så är det också nu inlagt ett ännu mindre alternativ, vilket gör egentligen där ett Hook and Line kit som ett mindre alternativ för dem. Men vi komprimerar det så mycket vi bara går. Vi tar inga sekatörer, AB-kartonger och liknande, utan allting är exempelvis bara det här multitoolet. Men så är det ett multitool av riktigt bra kvalitet som ska försöka lösa alla de här uppgifterna. Så det är sådana saker. Det är utmarkerat material, det är olika krokar. Den här använder vi mycket nu. Kommer inte berätta varför eller vad den gör. Avsaknad av minkrokar. Vi använder inte minkrokar längre för att flippa minor. Det har vi slutat med för ganska länge sedan. Den här lilla grejen fick jag av NSB Göteborg. Nationella bombskyttet. NSB heter den. MBS Göteborg. Tack så jättemycket. Den här ligger jättebra in i kittet här. Tackar till mina vänner i Kiev som fixar en utbildningsbok om minor och även kortlek om minor. Så det är super. Vi har såklart minpikar till dem. Vi har en liten variant. Vi har också en mellanvariant som är denna. De större varianterna har ingen just nu. Jag har inte hittat den större varianten som faktiskt motsvarar kravspecen som är ställd. Men det är ingenting, vi i väst brukar inte jobba med de riktigt stora, men det finns, men det gör man här nere, och jag ser också väldigt många bra anledningar till det. Vi har keramiska knivar, vi har ju såklart de olika linorna. Någonting som varje stormpionjär bör få, det är sånt här tändapparater i olika varianter. Vi har kört på den här innan, vi har precis bytt till denna. För den har något smidigare och något högre kvalitet. Och i det bästa av världar så skulle varje soldat få en tändapparat tillsammans med tillräckligt många rapid coils och för att kunna testa eldsprängpatronerna. Men det är dyrt. Och det är ju så att man hade kunnat lägga massa pengar och försöka göra fundraiser så att alla skulle få varsin sån. Men det har gjorts lite ändringar för att man får också tänka på vad är de faktiska behoven. Och nu är det så att för första gången sedan Svea startade så har jag lyckats bygga upp en bas av utrustning. Och det är det som ni ser här. Ja, det här är era donationer och det är framförallt, och jag ska ge ett jättestort tack till Källhults bygdegård som gjorde en fundraising till mig för att hedra vår stupade vän Petrik. Och det har resulterat, de donerar pengar och resulterat i 30 stycken stormpionjärskit. Och i några stormpionjärskitten det är inte en eldtemperatur per stormpionjärskit utan det är en del på 5.
Men det här är bättre förutsättningar än jag någonsin har haft innan. Det betyder att när nästa stompengarskurs börjar så är det utrustning liksom som är redo för dem när de får det. Och det kommer också skickas ut några av de här stompengarskitten till olika. Så här ser det ut just nu. Det har inte varit så många videor, men utbildningen fortsätter. Jag har, som ni ser, en god materialbas här. Det är inte en komplett samling, men jag har också en mobil utbildningsplattform. Alltså där ska lastas in i en bil och liknande, så jag kan ju inte vara så stor som möjligt. Och jag jobbar själv. Men det här, jag har det väsentliga, det jag behöver, och det uppdateras hela tiden. Återigen, det finns ju också alla de nya objekten, men ingenting som jag lagt fram på bordet här nu. Så det är mycket materieltungt, men det går bra. Och det jag behöver er hjälp med nu, det är att jag har äntligen lyckats bygga, eller tillsammans har vi lyckats bygga nu så att jag har förutsättningar till att genomföra den här utbildningen, och jag har ett litet lager nu. Vilket gör att man kan titta vidare på vad är det de faktiskt behöver. Och då är det när man frågar de olika ingenjörskompanierna som jag jobbar med, vad är det ni behöver? Alla är alltid lite olika, och vi har lyckats lösa vissa saker till dem. Men det som alla behöver, och som det är brist på, det är material till deras workshops egentligen. Just nu, viktigaste uppgiften för de flesta ingenjörskompanierna, det är minera drönarutlägg. Och när de gör det så görs det vissa åtgärder på alla objekt för att de ska fungera så som nu med det nya utläsningssättet och liknande. Och för att göra det så krävs det viss utrustning, det krävs vissa verktyg. Det krävs också en del förbrukningsvaror, och det är den punkten nu att alla behöver samma av de här förbrukningsvarorna, vilket gör att vissa av dem är slut i lager i Ukraina och det är långa ledtider. Därför är målet att vi ska bygga sådana här. Det här är bara som en testlåda. Men det är olika kit med utrustning för ingenjörskompanierna. Det innefattar verktyg, det kommer också innefatta skyddsutrustning så de kan jobba säkert med objekten, och också de här förbrukningsvarorna. För att om de ska, när de minerar nu, det som kan vara begränsningen för dem, det kan vara tiden. Begränsningen kan vara sprängmedel från armén, eller begränsningar kan vara förbrukningsvaror. Det ska inte vara förbrukningsvaror som är begränsningen, med tanke på hur viktigt det arbetet är just nu i kriget. Så vi startar nu i Sveod en fundraiser för utrustning till ingenjörskompanier. Det kommer att vara 10 olika utrustningssatser till 10 olika ingenjörskompanier, 10 000 kronor styck. Så det är en fundraiser på 100 000 kronor på den här utrustningen som de behöver. En del kommer vi köpa i Ukraina, en del kommer vi köpa i Sverige. Så där var en liten uppdatering om vad vi är just nu, och jag tackar så jättemycket för att ni stöttar det här arbetet. Det är en bra bit över 1000 utbildade, och det fortsätter utbildas. Och jag gör mitt absolut bästa så att den tiden jag får att genomföra kurserna är så bra som möjligt. Och jag är stolt över vad kurserna är nu. De fungerar bra. Så tack så mycket.